Hej på er, jag mår inte så jävla bra. Fan vad jag hatar att börja mina videos så. Alltså, välkommen till Glada kanalen, där vi älskar livet. Och det är bara positivitet hela tiden. Nej. Jag har precis vaknat. Jag tänkte duscha. Alla er som mår dåligt där ute, we can do this. Jag ska göra lite kaffe. Verkligen, idag känns det som allting som jag säger har noll betydelse. Okej, jag ska göra lite kaffe. Ja, men vad kul för dig. Fan vad trevligt. Snälla, kan du berätta mer? Säg, hur häller du upp kaffet? Det ser ut som skit. Det ser ut som skit, jag måste städa. Jag måste diska, jag måste städa. Ja, jag ska göra det medan jag dricker mitt kaffe. Stäng av den här videon om du inte orkar med mig. Tack! Kanske ska ta upp persiennerna så att man inte lever i en bunker typ. Skål på rea, så att säga. Jag borde fan sminka mig. Alltså, om jag går ut nu, folk kommer tro att det är zombie apokalyx. Jag kommer tro att jag är en zombie typ. Jag ska göra mina ögonbryn. Jag ska göra mina ögonbryn. Jag såg nu på min mobil att jag har ett paket att hämta ut. Det är mitt mission idag, att orka ta mig ut och hämta paket. Så att jag ska sminka klart mig här. Och sen så går vi ut i pandemivärlden, hämtar paketet, går hem igen. Let's go out. Take the soup. Ska vi se här, det var spännande. Hallå, jag har ett litet brev här. Och då står det PS, öppna efter du öppnat paketet. Alltså, hur fint är inte det här? Jag har fått en julklapp. Och paketet får inte öppna först på julafton. Jaha, kul. God morgon, nu är det en ny dag. Och det är inte vilken dag som helst, utan idag så är det julafton. Vad trevligt. Jag mår skit idag. Fuck, nu är det julafton. Tjoho. Det är väldigt, väldigt, väldigt stökigt här igen. Alltså, jag städade nyss. Vi ska börja den här julaftonsmorgonen med att städa igen. Jag tänker, ni får ju se nu då vad jag ska göra på julafton. Tiden är ju som det är. Så att jag ska typ inte fira jul. Eller jo, jag ska ju det. Men inte som jag brukar. Alltså, jag brukar ju vara med släkten och sånt där. Men så blir det inte år på grund av. Ni vet. Jag ska ju var hemma några timmar och sen, alltså man kan inte bara sitta hemma, så att jag ska gå hem till min mamma och så ska hon och jag fira jul. Så vi kommer inte överstiga 8 pers eller 6 pers eller vad det nu är. Det blir bara mamma och jag. Så ja, sen får vi ju se vad som händer. Alltså, det blir ju bara en, alltså det är en vanlig dag. Hoppas ni har en fin jul till alla er som också bara sitter hemma och är ensamma den här julen. Jag tror att det är väldigt många som gör det. Det kommer fler jular. Det blir bättre. Det kommer bättre tider. I promise you. Jaha, öppna efter öppna paket. Jaha. Okej. Vänta. Nej. Vad snäll du är. Hallå. Nej, jag ville bara ge dig någonting och svara. Ja. Jag var inte så mycket till hjälp när du frågade. Jag bara, jag önskar mig ingenting. Klockan är 1:30 och nu ska jag gå till mamma. Och det här paketet, nu öppnade jag det som ni såg. Ja, men gud, jag kan inte förklara. Jag fick jättefina presenter då av världens bästa person. Tack så jättemycket om du kollar på mina videor. Vet inte om du gör det. Jag tackar så hjärtligt. Men gud, ser verkligen ut som jag inte har något hår. Ska bli fett nice och äta julmat. Det var ju ett tag sedan man åt julmat. Det var ju ett år sedan. Fan vad gott. Nu har jag inte ätit idag och klockan 1:30. Tagga julmat. Jag och mamma ska sitta helt själva och bara fira själva. Kommentera jättegärna vad ni gjorde på jul. Om ni ens gjorde någonting på julafton. Eller om ni inte gjorde det. Kom ihåg att det är helt okej om man inte gjorde någonting på julafton heller. För att det är ju en konstig tid vi lever i. Och kom ihåg att om ni känner er ensamma på julafton, så är ni inte ensamma. För att jag finns här. Alltså, jag tänker ju liksom att det här är ju en helt vanlig dag. Alltså,
bara för att man säger att det är julafton. Så bara, oh my god, vi måste göra massa saker. Alltså det är en helt vanlig dag. Vi kommer vakna upp imorgon till en annan dag. Det är bara våran society som har sagt att just den här dagen, då ska man vara med sin familj. Men det behöver man inte vara. Försöker intala mig själv. Här har vi våran julmiddag. Och lite corona på det. Alltså vi har jättemycket julmat för oss själva. Alltså vi handlar julmat för 1000 spänn. 1300. Men ja, nu ska jag testa den här corona. Den var god. Jaha. Brukar inte gilla öl. Oh my god, alltså jag kommer bli packad idag. Är det någon procent i den där? 3,2. Vi kör en vit jul i år. Ja, men alltså nej. Vi brukar lite glugg. Men det är gott att blanda öl och julmust. Ja, jag gjorde det. Jag har blandat öl i den här. Det är jättegott. Nu är det fest. Mm. Tja. När har jag sagt tja? Nu är jag hemma. Dels så fick jag ju massa julmat. Men här har vi min julklapp. Jag fick en sån här värmesäck som man värmer i mikron så att det är varmt. Så kan man ha den typ om man har mensvärk eller någonting. Alltså jätteskönt, jättebra. Det tackar jag för så mycket, mamma. Jag har inte köpt några julklappar alls i år för att I'm broke. Så det var snällt. Grädde, julbröd. Jag fick en julmust också, fan vad nice. En mandarin, en till. En till, och en till. Jag fick senap också, till julskinkan. Popcorn. Ris, nej. Jo, risgrynsgröt. Janssons frestelse, och lite lax och kål. Det bästa av allt, julskinkan. Nu kan jag leva life. Mitt liv är räddat, jag har mat. Vill ni se hur min kyl ser ut? Så det här behövdes, kan jag säga. Detta var då min jul. Till alla er som alltså inte har firat jul av olika anledningar, alltså om ni har känt er jätteensamma, oavsett anledning, alltså nu har jag förvisso varit med min mamma några timmar nu, men alltså nu, alltså det är fortfarande julafton och jag sitter här själv, men jag tycker att det är okej. För att alltså jag tänker liksom bara, det här är en vanlig dag. Jag kommer inte vara mindre ensam idag än vad jag är imorgon, för imorgon kommer jag också vara ensam liksom. Jag är liksom inte mer ensam idag än vad jag var igår, men bara för att det just är julafton idag, jag känner inte att det gör mig mer ensam. För liksom, visst jag sitter här ensam nu på julafton, men jag är ju inte ensam, för att jag vet ju att jag har ju min familj och jag har mina vänner som jag vet jättegärna vill fira jul med mig, men eftersom att det är den här pandemin så kan man inte göra det. Så visst jag sitter här ensam nu, men jag är inte ensam för att jag vet ju att det finns folk runt omkring mig som vill fira jul med mig. Det är liksom inte mitt fel eller någon annans fel. Så det är så jag tänker. Så visst jag är ensam, men jag känner mig inte ensam för att jag vet att jag har folk runt omkring mig. Och till dig som inte har det så vill jag bara säga att det kommer fler jular, det kommer bättre tider och det är okej. Det kommer bli bättre. Alltså är man långt ner i skiten så kan man inte komma längre ner, utan det kommer bara bli bättre. Sanna mina ord. Det var det att jag ska följa mina egna råd som jag ger till mig själv. Alltså jag säger fan bra saker. Varför lyssnar jag inte på mig själv? Jag vill dö. Okej, nej, nu ska vi inte vara sån. Jag har försökt hålla upp en positiv fasad här, men jag hatar att vara fake. Fast det är lite skönt att vara fake också, för att då lurar man sig själv att man mår bra. Jag är i alla fall ärlig med er, vilket känns bra. Vi måste vara ärliga med varandra här för att den här relationen ska funka. Men ja, jag vill önska er en god jul och gott nytt år. Det kommer en video här innan nyårsafton, men jag kommer liksom inte sätta mig ner här och säga till er god jul och gott nytt år. Nu går vi mot ett bättre år. Det kan inte bli mer skit än vad det redan har varit. Och det där vågar jag inte säga. Peppa peppa ta i trä. Men i alla fall, I love you all. Jag hoppas ni vill följa med mig i 2021. Vi får se vad som händer då. Lite spännande. Jag vill också dela med mig av ett tips till dem som mår dåligt. Jag har också ett till tips här, hur jag brukar tänka. Jag brukar tänka att bara jag överlever så är det bra. För det är ju lite spännande att se vad morgondagen eller framtiden långt framöver har att erbjuda. Alltså man måste kämpa igenom livet oavsett hur jobbigt det är. För det, man vet ju inte vad som kommer i framtiden, och det bästa har inte hänt än. Fattar ni ens vad jag menar? Nej, jag kan inte förklara. Man ska ta sig igenom en dag i taget och överleva en dag i taget. Jag har min tanke här hur jag tänker, men jag kan inte säga den. Ja, bra tips. Ja, nu vart jag negativ igen. Nu stänger jag av kameran innan det spårar ur. Fan vad bra, sista video typ. Hej då, Todde. Tack för att ni kollar på min kanal. På riktigt, tack. Vi syns. Alltså jag är så jävla dålig på att avsluta. Hej då.